Nu när vi har gjort ett spel så tänkte jag att vi skulle ta och titta lite på hur Scratch som plattform fungerar. Så här ser Scratch första sida ut när man kommer in. Här finns en knapp som heter Gå med. Och om man går med i Scratch och skapar ett konto, då kommer alla ens spel att lagras automatiskt i molnet. Så att så fort man gör ett spel så kommer allt att finnas kvar. Om man loggar in på en annan dator så finns alla ens grejer kvar. Men det finns flera fördelar med att gå med i Scratch. När man har gjort ett spel man är nöjd med, då kan man dela det så det blir publikt. Och när man har gjort det, då kan man dels skicka länken till kompisar så de kan spela spelet i sina mobiler. Men man kan också dela den med resten av Scratch-communityn. Så att man kan få flera folk som gillar och kommenterar och också remixar en spel. Jag tänkte att vi ska ta och titta lite på hur Scratch-plattformen fungerar. Om jag trycker på utforska här uppe istället för skapa, då kommer jag hitta ett gäng olika Scratch-projekt som andra barn har skapat som de delar med sig av. Det finns animationer, det finns konstprojekt där man ritar olika saker, det finns musikprojekt, det finns berättelser och så finns det såklart spel. Och alla de här spelen som man tittar på, om vi tar och tittar på det här labyrintspelet här till exempel, då kan man köra spelet och så kan ni se att andra barn kan kommentera på spelet och dessutom remixa. Funkar så här att när man har blivit medlem i Scratch, då kan man göra en remix. Och en remix det är att man får en komplett kopia av ett projekt i sin egen lilla Scratch-låda. Och om man gör ändringar i det och sparar och publicerar så kan andra se att man har remixat ett spel. Och om man gör ett populärt spel själv så kan man få se vad andra gör för varianter av det. Men en av de fina sakerna med Scratch det är att alldeles oavsett projekt när man är inne på så finns alltid den här knappen, se inuti. Om jag trycker på den, då kommer jag in i Scratch-editorn och kan se precis hur det här projektet är gjort. Exakt hur koden är uppbyggd. Och på det här sättet kan man ju lära sig massor av tips och tricks. Om man hittar ett spel eller ett projekt som man gillar och undrar hur 17 gjorde de det där. Då kan man alltid på alla projekt gå in och se koden. Då går jag tillbaka till första sidan och går in på utforska igen. Och så ska jag ta och titta på något konstprojekt här. Titta. Vad har vi för någonting? Här har vi Epic Pen Art. Vi kör upp det i full skärm och så kör vi igång. Så ser vi att det här är ett konstprojekt som ritar upp en bild. Det kommer nog ta lite tid men det kommer bli en snygg bild. Och om jag är nyfiken på hur det här görs trycker jag på se inuti och så har jag möjlighet att lära mig av all den här koden som finns här inne. Om jag dessutom är inloggad då har jag möjlighet att göra en remix, kopiera spelet och börja göra förändringar. Om jag till exempel tycker att det här spelet var ju snyggt men jag kanske vill ha andra färger eller byta ut några spritar eller byta ut ljud eller göra precis vad jag vill så har jag möjligheten att göra det med alla projekt. Och det här är det fina med open source att man lär sig av varandra och man delar med sig av det man själv gör. Jag hoppas att den här kursen har varit lärorik för er och att ni har kommit igång med att kunna göra egna spel. Och jag hoppas att ni delar med er av det ni gör och gärna skickar länkar till oss så vi kan se vad ni gör med våra Scratch-kurser. Och hoppas att ni får mycket kul med Scratch tillsammans i klassrummet. Tack!